Många har säkert hört talas om parkour. Ni vet sporten där man hoppar över hinder in i stan. Det finns faktiskt något som heter naturparkour också. Och då hoppar man över hinder, just det, i naturen. Vi ska träffa en expert på naturparkour som ska visa oss hur man kan göra om man är total nybörjare på detta, som jag. Mitt namn är Nivin och jag har tränat naturparkour över 10 år. Det bästa jag vet med naturparkour är att man kan röra sig fritt i naturen samtidigt som man kan inspirera och hjälpa varandra. Och att man inte behöver tävla. Men först, här är några viktiga saker att tänka på. Här har vi en bra plats. Här har vi stenar, träd i olika storlekar och höjder. Och framförallt viktigt att vi har ett bra underlag. Jag brukar vara försiktig med just lösa föremål som stenar och även stockar som kan ligga i vägen. Men så brukar jag se upp även med hala ytor som till exempel blöt mossa. En grundläggande övning är safety vault och den går ut på att ta sig över hinder. Man lägger in motsatt arm, motsatt ben på hindret och tar sig försiktigt över. Man kan även göra en svårare variant genom att inte sätta ner foten. En tic-tac används på lutande ytor för att byta riktning. Man lägger in närmsta foten och ser till att leda med det andra samtidigt som man trycker ifrån. En svårare variant är att köra på raka hinder, som till exempel träd. Här är ett bra ställe för att göra något som kallas för precisionshopp. Vi hoppar från ena stenen och landar på nästa. Och så ser vi till att landa på tårna. Med de här grunderna så kan ni sätta upp i egen bana och anpassa svårighetsgraden. Okej, jag kanske behöver träna lite till, men nu har ni i alla fall sett grunderna i naturparkour. Så egentligen bara ut i närmsta skog, testa själva. Tycker ni det är kul så finns det såklart massor mer att lära. Man kan kolla till exempel på Friluftsfrämjandets YouTube-sida och söka på naturparkour.